Oj, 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 oj. Ja, kom igen då alla 18 boxare, så går vi ner i källaren. En massa bus. Men nu är det mörkt här. Jag lyssnar efter konstiga ljud. Brödrosten blir monster. Jag är knottrig på min hud. Kom igen alla 18 så går vi ner. Och om en stund så kommer det fler. Här i mörkret är jag ensam med mina skor. Det knäpper och det knastrar där källargubben bor. Jag vill inte påstå att jag skulle vara skraj, men ensam här med varulvar är aldrig någonsin laj.